Johanna, hur liksom vanligt familjeliv kan den här lilla familjen leva? Men, både och skulle jag säga. De är ju alltid i offentlighetens ljus och de är väldigt påpassade. Men jag skulle säga att de lever ganska vanligt familjeliv. Alltså, bara härom veckan så var de ju och handlade på ett köpcentrum här utanför Stockholm. Liksom, och var inne på någon affär och köpte förvaringsboxar. Liksom. Så att de rör sig ganska fritt ändå. Man ser dem ibland ute på stan så där, ta en lunch liksom. Så det är både och, samtidigt som de ju är kungliga och de blir fotograferade och det är många människor som kommer fram till dem hela tiden. Mm. Men jag skulle säga att Carl Philip och Sofia är nog kanske de som lever så att säga vanligast faktiskt. Och hur är deras förhållande till er som bevakar dem och följer dem? Jättebra. Mycket tack vare Sofia skulle jag säga. Hon är så otroligt öppen och lättsam och har lätt att prata med pressen och haft det ända från start. Och det känns också som hur märker ni det? Hon kommer alltid fram. Hon pratar alltid, hon ställer alltid upp. Hon pratar ganska fritt. Hon är inte så super sådär korrekt medietränad, vilket ju vi tycker är väldigt, väldigt härligt. Och så, hon har ju fått med sig Carl Philip i det också, tycker jag. Så att han är ju mycket, mycket mer öppen nu än för bara några år sedan. Ja. Absolut. Och det kommer de ju väl, det vinner de väl på, tänker jag. Vi vill ju verkligen höra, det är ju fantastiskt roligt att följa. Och sen att de själv går ut med egna bilder. Men det är ju alla familjen, att de har ju sina egna bloggar och Instagram-konton och så. Precis. Och det är helt andra möjligheter. Precis, de har ju faktiskt börjat blogga alldeles nyligen. Vi kan prata lite mer om bloggen som de har startat och det de faktiskt jobbar med på dagarna. Får jag bara säga en sak också. Det är alltså den skillnaden som när jag jobbade och de andra, de nuvarande föräldrarna var små. När det skulle arrangeras foton och man, men liksom, det var ju en helt annan press från pressen då. Mm. Och nu har man initiativet själv genom internet helt enkelt. Mm. Så det är en helt annan värld. Mm. Väldigt, det är väldigt praktiskt och bra när man själv... Ja, för dem är det jättebra. Styr över det på något absolut, sätt. Ja, absolut. Mm. Vi ska prata mer om det om en stund. Nu måste jag bara se hur det går för doptårtan i köket. För jag tror att det är... Hoppas vi får smaka. Ja, men det ska se till, Elisabeth.